Gladgänget igen, och just nu befinner vi oss på vad man kan kalla House of Blues här i Zadar. Och här har vi en fin motorcykel med Babylons också, jävlar i havet, herregud. Men snart är det i alla fall dags för basket. Tyvärr har det varit lite taskig timing, så att det är de lag som är placerade på fjärde plats som kommer spela här de närmaste dagarna. Men vad gör man? Man dricker lager. Man dricker lager, ja. Det är alltid bra. Det är det vi gör mest för att det är goda. Vi är modepolisen i Zadar, och vi ser att bland den äldre befolkningen då är det rätt högt uppdragna chinos som gäller. Det bara är så. Hej! Denna vecka i Packad och glad, båtutflykt till nationalparken Kornati med sina inte mindre än 89 holmar, kobbar, öar och skär. Och här kommer dagens första lilla grappa-snaps in också. Det är, klockan är ju trots allt 20:09. Så vi får se om den här båtturen blir hiss eller diss, hiss eller kiss, bra eller anus, eller skön eller kön. Det får vi se. Det börjar bra i alla fall. Det börjar bra. Nu kör vi. Hej. Vad heter den? Polaris. Ja. Ser vi hur båten lämnar Zadars hamn, och i bakgrunden har vi världens bästa bro. Nej, den sitter fast i handleden. Gladgänget, nu har vi gått av båten här och vi ska besöka den berömda Saltsjön. Jajamensan, 30 grader i vattnet och man kan ligga på rygg och läsa en tidning. Stenarna flyter. Hallå! Här kommer en grovarbetare som ska förbi med sin skottkärra också. Och jag vill bara på... Hör på syrsorna helt enkelt. Det är för att de inte röker. Fan vad de låter. Och nu mot Salt Lake City. Missförstånd där, men du ska bo i annexet. Det är här. Grattis! Ja, då har vi kommit fram till Saltsjön och nu ska vi prova på badvattnet här. Det är förmodligen väldigt salt och väldigt varmt. 30 grader säger de som vet. Vi får se vad som händer. Ja, nu får vi se. Marcos är först att prova badvattnet. Det är så jävla glad han är, va?
Have you seen the body? Marcos, är det varmt eller kallt? Det är varmt. Marcos är ju av patienten som blir badare, så att han går in så det är jävligt varmt. Packad och glad har nu kommit till den del av programmet som vi kallar bra eller anus. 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 Och då ska ni säga om det är bra som är bra eller om det är dåligt som är anus. Och vi börjar med båtturen generellt sett. Bra! Ja, det är bra. Bra! Bra. Lunchen på båten? Bra. Mestadels bra. Lite anus. Lite anus. Saltsjön? Bra. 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 Och avsluta med prisläget i allmänhet här i Sadar-området. Bra. Absolut inte anus. Anus, vad är det för någonting? Nej, det är jättebra. Ja, nu ser vi. Det är mest bra här och inte så mycket anus i Sadar helt enkelt. Over now. Vi kör ett inslag av stilpolisen här och dagens tema är sleeveless och speedos. Vad säger vi om det? Hiss eller kiss? Kiss. Definitivt kiss. Men gör inte. Det gör fan inte. Gör om, jag gör rätt. Här har vi återigen sparat in en jävligt skön mustasch. Se bara, det är som man gråter av stolthet när man ser det. Såg du han frustade? Fick du till frustade? Han frustade som en jävla valros. Och det är han också, en valros. Och hängbuken är där. Hängbuken är där, ja. Och så har vi morsen. Visa morsen för mamma. Yes, där har vi den. Chilivippen. Packad och glad och kommit till sin 47:e bar, Café Green. Och se så jävla glada de är, va? Se bara. Det är fullkomligt strålig av glädje. 47 och två fingrar i luften och en fist också, va? Som man baxnar. Hej och kom igen nu. Nej. Paul. Men det är ändå ett historiskt ögonblick. Vi har faktiskt kommit till ställe nummer 50. Femmanulla! Det är ändå värt en liten filmsnutt, eller hur? Fimf. Noll. Du vet, femma nolla säger man på svenska tydligen. Femma nulla. Nulla. Femma nulla. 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 Nulla som nulla. Nulla. Femma nulla. Istället femma nulla. Han sa det. Ja, det är sexigt. Filmar du nu? Det är hur som helst, det är istället 50. Vi har fått en... Okej, okay, hej! Jag heter Marcos Kirikidis, det här är Stoffe, Stilett Stoffe, från Köping. Han säger femma nulla, han säger femma nolla. Jag är skitnykter, han är jävligt full. Jag vill bara klargöra det här innan det här går ut på Facebook. Okej, okay, vad tycker vi om ställe 50 då? Är det något att fira eller? Inte femma nulla. Känns det okej okay, eller känns det bara blaha blaha? Det är jätteskön och god och kall lager. Jag vill säga blaha blaha. Blaha blaha. Speciellt jämfört med den här stilettstoffen som säger femma nulla. Men det är lite blaha blaha att det inte var Hefeweizen. Ja, man ville kanske ha en Hefeweizen när det ändå stod Paulaner på... Mm. Parasollerna här, men... Nu är det så svårt. Tommy, what time is it? It's beer time. It's misery. No. Game time. No. It's time for Africa. Yes, baby. It's time for Africa. Ja, då kör vi.